Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Escapist 2 med... The Bone Ripper. Jag hörde att det var någon som ville att du skulle göra en förvånad Bone Ripper i kommentarerna, tror jag. Ja, just det. Bone Ripper? Förra videon heter Planerna ändras hela tiden. Och idag, Marcus, är inget undantag, eller hur? Nej, för att jag har hört att du har en jätte... påhittad och fin originell plan som du har kommit på helt själv. Ja. Om hur vi ska göra. Så berätta gärna den här absolut originella planen. Ja, jag har ju som sagt då en helt originell plan. Jag har inte kollat på någon YouTube-video som säger det här är ett sätt att fly på. För att inte alls för att jag liksom kände att wow, vad kul det inte är att inte hitta på ett sätt att fly på. Det är inte så det är alls, bara så ni vet. Jag vill bara disclaima det. Men jag vet nu på något lustigt sätt att man kan fly med hjälp av en bil som står parkerad. Och för att göra det behöver man en pickaxe. Man behöver helst ha någon uniform och kanske till och med en röd nyckel. Och det är det vi ska skaffa idag. Pickaxe har vi redan, så det är bara uniform och röd nyckel som man kan fixa om man vill. Jag har städat lite i min cell också. Ja, jag såg alla råttor försvunnit. Ja, men alltså, jag tyckte inte det var så trevligt längre att bara sova med alla råttor där. Så. Jag la dem på ett annat, bättre ställe. Vart är min desk då? Där är min desk! Jag trollar bort den. Du bara lurar mig. Okay, jag vet inte, om du inte vill ha mina jävla råttor så har jag varit jättesnäll och jättevarenda avsnitt. Så tänkte jag, fan, nej, då får hela din desk åka ner i toaletten. Det var inte så snällt. Aj, men har vi någon här uppe, tror du? Kanske. De måste ju vara inomhus. För vi har ju lärt oss det att är vi utomhus så får vi ett sniperskott i pannan varje gång vi slår. Har du lagt alla råttor i min desk? Du verkar inte tycka om råttor så mycket, så jag la dem där. Det var ju mina gift till dig. Man ger aldrig tillbaka en gift. Det är jätteoförskämt. Jo, det är klart man gör. Hallå, det är jobb nu, Marcus. Vi måste bara jobba. Okej, jag gick till ditt jobb. Nu kommer den vakt in hit som jag ska slå, tänkte jag. Ska du slå ner? Jag tänkte det. Jag har inte Wear of Puddy på mig. Det kanske jag borde haft. Ja, det kanske jag med borde haft. Det är inget kontraband. Vi kan fly utan att använda en nyckel. Men det är mer riskabelt. För att, vad fan, har du flashat ner i min toalett så att den har fått stopp, eller? Nej. Nej, inga råttor. Vad fan. Du och dina, vart har du fått tag på alla döda råttor för det första? Men varje gång jag hittat den i en kista så har jag tagit med mig den som en souvenir. Tagit med den som en lite härlig julklapp till mig, eller? Det är inte jul förrän om 2 månader, Marcus. Nej, du, jag har en present till dig. Sluta, jag vill inte ha det är någon... en... Nej, det är ingen råtta den här gången. Det är en jättefin bok och jag vill att du ska läsa den varje natt. Och jag har lagt in en sån här lapp emellan några sidor också. Ett kärleksbrev. Kärleksbrev. Eller jag menar absolut inte ett kärleksbrev såklart. Okej, okay, vad du än säger. Slängde du bara min bok där? Nej, jag la den där så jag kan hämta den sen. Jaha, okej. Okay. Jag har viktigare saker att plocka på mig. Oh, här har vi en som vi kan slå. Som vi... Har vi en? Ja. Fan, jag älskar att kunna slå. Jag måste slå bara på. Lämna lite grejer här. Så. Ja, han knockad. Vad, jag råkar slå dig. Ah, Cyan Key. Nej, det var inte kul. Nej. Roll call. Kul när man har 80 suspicion. Är den inte efter mig? Ja, vänta. Jag behöver gå på roll call. Så. Varför? Jag slog honom, men han attackerar mig inte. Åh, oh, tailing suspect. Jag tror att de är efter mig, eller? Åh, oh, det är 2 efter mig! Help mig! Help mig! Shit, help jag kommer, jag kommer! Help mig! Help mig! Bra, bra, bra. Det är en till nu. Det är 2. Marcus, du tar dem. Du har ett... Ah, jag dog! Oh, jag kan inte ta dem här själv. Oh. Jag bröt min nacke. Jag kommer inte förlora min Word of Puddy, va? Nej då. Det här är en kamp mot döden. Ah, nej, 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 nej. Nej! Skit. Va, lockdown? Varför är det lockdown för? Martin Boom, Mr. Routine. Vadå, jag var ju på roll call. Roll call, roll call. Roll call. Kul.
kul när man har 80 i suspicion. Så. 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 Jag har lite suspicion efter mig, men jag tror jag väntar här tills den har lagt sig. Ja, men... Va? Ja, jag drar nu, hej då. Så jag låg på sjukhuset och då bara kastade de in en hund där. Det är världens sämsta flykt... Alltså så här, som försöker fly från ett fängelse, alltså. Fångar. Säger du att... Det är dålig. Men jag säger att potato peeler är trött på att skala potatis här. Nej! Jag förlorade min one of putty! Ni hamnar i solitary. Åh, så hamnar man i solitary och förlorar allt. Ja, tänk om jag hade gjort två till. Men jag har nog råd att göra lite fler, tror jag. Jag har två till. Har du två one of putty till? Ja, men så dog jag igen för att jag tog fel desk för att du har flyttat på min. Varför lägger du massa döda råttor där, Marcus? Jag ser dig. Det är mitt jobb. Det är inte alls ditt jobb. Okej, det är några vakter här som inte vi har slagit än. Men de är för många på samma ställe. Älskar. Vi sitter fast i fängelse. Och det finns några vakter vi inte slagit ner. Några stycken. De borde hata oss. Vi borde sitta i solitary hela tiden och skala potatis. Den här har vi redan slagit ju. Att man, alltså är det för mycket begärt att hitta en vakt i sitt fängelse som man inte har slagit ner? Vart är samhället på väg någonstans? Fan vad råttor det ligger här, jag trampar på nu. Okej, men här har vi lite vakter som är utomhus, men där har vi några vakter som är inne. Kom längst söderut. Där finns det massa vakter som vi inte har slagit ner. Jag uppgraderar pickaxen nu till den bästa. Bra, hej och ho. Nu har vi den bästa pickaxen. Bra, nu måste vi gå och jobba. Och sen så måste vi slå ner mer vakter. Vi måste slå ner mer vakter, Marcus. Okej. Ja, men det är ju vårt dagliga jobb nu typ. Det kommer en vakt här inne som jag inte har slagit ner. Undrar om jag kan slå ner honom här. Jag kommer till dig. Nej, han är här inne. Kom igen. Åh, nej, han kommer döda mig. Nej! Vad arg jag blir. Okej, jag har en till. Officer Mr. William går upp på din våning nu här. Du måste nog tyvärr ta han själv för att jag är suspicious. Nej, jag kommer inte kunna göra det alltså. Oh shit, jag missade också. Mycket suspicious, Mr. Hoffa. Innan vi spelade det här så spelade jag Cuphead. Så min rage-nivå är liksom 120% just nu. Inte redo för att saker och ting ska gå snett liksom. Okej, jag kommer att göra honom genom världens smäll nu. Är du med? 1, 2, pang på den. Jag blockar, du slår. Nej, men fan, jag slog henne. Nu så. Så. Bara medkit, åh nej! Då vet vi att den har ingen nyckel alltså. Det har ju inte jag tänkt på. Det finns ju de som inte har någon nyckel. Ja. Nu kan vi ju inte se dem på kartan, vilka vi har slagit ner som inte har nyckel. Just det, ja. Han heter Officer Maximilian eller någonting. Nej, William. Ja, just det. Det var samma sak. Han har vi inte slagit ner, tror jag inte. Sublime. Ska vi slå in han här inne? Ja, det kan vi göra. Jag slår honom. Han kommer nu. Ta honom du. Ett slag. Blocka där. Jag blockar. Tog han ett slag. Nej, jag slog nästan ner mig. Jag tog han. Röd nyckel! Jag gjorde en röd nyckelgrej! Ta, gör det! Vänta, shit, jag får hoppa ner. Åh nej, kontraband! Marcus, det är kontraband! När den är så! Nej! Jag förlorade min God of Putty. Jag kan inte heller komma ut, det går inte. Finns det ingen väg ut som inte är contraband detected där? Åh, lockdown. Shit. Nej! Kan du gå till min kropp? Jag vet, nej, jag kommer inte ut nu! Fan, ska du inte gå in? Åh, jag hatar det här spelet. Fan. Jag har bara en God of Putty kvar nu. Jag har ingen War of Putty. Men har du någon tandkräm eller? För jag har en tub of talcum powder.
Jag tror en tanke. Se det från den ljusa sidan. Nu vet vi i alla fall vem som har röd nyckel. Den borde ju synas på kartan. Right? Jag ser inte den röda nyckeln, eller är jag blind? Han hette typ Wallahu Rorke Wallabedibuba Bubibba Bribiba någonting. Vad har du för opinion om mig? Du har ju bra opinion om mig. Hur kan du ha bra opinion om mig? Du måste väl ha hört att jag har slagit ner dina arbetskamrater. Mr. Williamo, Morris, Cassidy, Rorke. Där är den. Rorke Suhibne. Jag tror att vi måste göra så här. Att vi slår ner honom. Och sen gömmer man sig i locker. Det är inte han förresten. Det är den här. Men då måste vi... Hur måste vi göra på free time då typ? Det är free time efter det här väl. Men vi har bara ett skåp. Fast det är sant. En... Vi kan ju göra att en slår ner honom och den andra bara tar Ward of Puddy, för då får inte den en dålig... Nej, men det kan ju fortfarande inte gå ut med Ward of Puddy. Just det. Vi måste typ köra en värsta elaborate plan där den ena går ut, blir nedskjuten, så får den andra ta upp det. Men då är frågan, ska du ha båda Ward of Puddy? Ja, släng ut den. Ska vi se. Vi går upp här med dem. Snackar med honom. Så. Du tar in ett slag på honom nu. Nu. Kör, kör, kör. Så, han är död. Jag tar... Åh nej. Varför kan jag inte göra så här för? Ge mig... Åh, ge mig då. Vart är den? Där, där. Åh, jag måste lämna tillbaka nyckeln. Åh, sådär. Och sen nu drar jag och gömmer mig. Shit, ja, gör det. Vi har den där nere. Vi har den där nere. Han är efter mig. Okej, gå och göm dig. Jag går och gömmer mig. Och in här. Och nu tar jag och dör. Jag tar och skapar kaos. Åh nej. Det är väl lugnt, stanna här bara. Stanna här. Så sen när jag är rent vård, då får du springa ut och då tar jag den här Ward of Puddy och springer iväg. Just det, för jag kommer ju inte ut ändå, nej. Exakt. Så du måste springa ut och sen måste du dö och sen måste jag ta den här Ward of Puddy från din kropp. Oh my god, det här kommer inte... Fast har du fullt liv, då hinner du nog springa, du. Ja, jag vet. Man går in igen. Och nu är free time slut här snart. Ja, du måste dra nu. Nu. Jag springer. Okej. Bra. Och jag har den där. Jag tar den här. Slå honom. Jag slår. Nej, Marcus, luta min kropp. Jag tar det. Jag tog båda. Du måste gömma det där nu i din kontrabandväst, Marcus. Du måste göra det nu. Det ligger i min bänk. Bra, Marcus! Så skönt. Nu går vi och käkar middag. Men hade inte vi egentligen kunnat slå han, sprungit hela vägen hem till våran cell och slått ner han helt där och sen ta i Ward of Puddy? Alltså, gud vad du är smart! Alltså, vi hade blivit skjuta av sniper, men vi hade ändå kunnat klara honom av två. Oh. För då hade jag kunnat stå och vänta där uppe på honom. Ja. Ha, så, alltså vi kommer på såna här smarta grejer efteråt. Vi är väldigt så här fan, det är som den här karaktären i South Park, Captain Hindsight, som är så himla smart i efterhand liksom. Det här är det ni skulle ha gjort. Nu ska vi bara göra det till nycklar, men vi måste fortfarande slå ner vakt så att vi kan få uniform. Ja just det, men slå ner vakt är inte svårt. Oj, shit, jag har 100 suspicion. Fast han är ut. Jag har också 100 suspicion. Han kom hit. Kommer han nu då? Men alltså jag är ju sämst på... Men han slog ner mig med! Alltså jag är så dålig på att slåss i det här spelet, alltså, så jag vet i fan. Och jag är lika dålig som dig. Ja, och det säger någonting, då är man fan dålig alltså. Om man är lika dålig som mig då... Nej, jag är så förbannad på att det går så dåligt. Vi har varit så jäkla bra tidigare på att slå ner vakter och nu bara, nej men hur fan slår man ner en vakt? Jag vet inte. Okej, jag dödade en vakt nu. Tar hans uniform. Vart är min bänk? Och jag har en vaktuniform nu, Marcus. Jag har en vaktuniform nu. Nej. Marcus, jag håller på att fixa en till. Åh nej, det är en vakt som är i vårat cell nu. Han har jättelite liv och du kan slå honom så får du en vaktuniform. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Det är han som har en cyan key på sig. Okej, han är här. Jag tog honom. Tar hans uniform.
Och så springer du upp med den till din låda now. Vi måste vänta nu tills att det blir just den här tidpunkten att vi går på roll call. Och när vi har gått på roll call, bara varit där precis när den slår över till roll call, går vi dit och sen springer vi och hämtar våra uniformer, våran pickaxe, våra nycklar. Och sen springer vi i mörkret. Nu? Alltså den här tiden? Ja, den här tiden, ja. Eller? Men vänta, nej, det behöver vi inte. Nej, det behöver vi inte. Vi kan ju göra det nästa free time. Ja, exakt. Varför fan ska vi göra det på lights out? Då kommer vi bli utelåsta och så kommer det bli stängt fängelse. Fan vad tänker jag med? Vad har hänt med mig idag? Alltså den här uppdateringen har inte bara uppdaterat spelet. Den har neddaterat min hjärna med. Men vi måste ju crafta själva nycklarna också. Ja, det inte jag glömde det faktiskt. Så jag kan göra det nu. Wait, jag måste ut ur den här bänken. Så. Rör nyckel till dig. Ja, jag springer ner med den direkt i min låda. Låda. Hej och håda, ladda lådan. Då kör vi direkt efter jobbet då. Men då, ja, exakt, då kan vi jobba och sen direkt gå ut. Ja, det kan vi göra. För att jobbet är ju kopplat med free time och då är det askul. Ja, precis. Egentligen så behöver vi inte jobba i heller. Men det är väl lika bra. Nej, men ifall någonting går åt helvete kan man bara ha kvar sitt jobb. Det är någon som är efter mig. Varför är du efter mig för? Någon är efter mig, men jag ska betala av honom. Men alltså det här är en... Oj, det var inte en vakt nu, utan det är en fånge. Ja, försök komma efter mig då. Kom här. Jag utmanar dig. Häng med mig nu. Här är jag. Ska du inte slå mig då? Ska du inte slå mig då? Jag bara, wow! Jag går in här och du har inte en chans. Den här vakten här verkar ha lite problem. För att han går runt och bara, åh, vart tar han vägen? Och så står han mitt framför mig. Okej, men nu kör vi då, eller? Ja. Okej. Jag springer in till min lair. Och så drar vi. Glöm nu inte att du får inte springa igenom någon contraband, Marcus. Okej, okay, jag är nu, kom nu till statyn. Jag är bakom statyn. Okej, okay, jag är här. Men han är ju efter oss rakt på. Ja, men det är skit i det. Kom igen. Fort nu Marcus, spring. Åh nej, det är en vakt där. Exakt. Det är inte så bra att det är en vakt just där. Vi måste lura bort. Ja, vi måste springa bort här. Och så springer vi runt så här. Nu Marcus, nu. Okej, kör. Vi gjorde en turnaround. Och nu ska vi se, han är fortfarande där då. Vi tar den längst ner. Här, jag håller uppåt dig. Nej, han går ut nu. Vi måste slå ner honom Marcus. Håller uppåt dig. Han går ut nu. Okej, han kommer gå ut. Marcus, vänta. Han kommer gå ut. Jag håller i. Nej, fick han inte ut va? Gå ut då, snälla bara. Kan inte han bara gå ut? Gå ut! Kom igen! Gå ut då! Ah! Det är free time, vi har alltid värm. Ja, just det. Är du säker? Ja. Roll call! Marcus! Okej, okay, jag gör så här. Jag börjar hacka. Om han kommer hit, då måste du slå honom. 80%. Vakta mig, Marcus! 60... Det kommer till, snubbe! Och kom igen nu då! En till! Kom igen! Ut! Escape! Ja! Yes! Oh, jag hatar Fort Sandra, alltså! Det där fängelset kan dra åt pipsvängen, för att jag... Nej, usch! Vad tråkigt! Kolla nu, whoops. Du är sämst att köra. Ja men, det är du som kör ju. Oj, whoops. Oj. Oj, get back here. Och vi flydde Marcus från det där fängelset. Åh, jävla panik det var när roll call kom ihåg. Åh, bara roll call, nej. Oh my god. Åh. Hur fan fick vi Det var det bästa vi någonsin gjort. Ja, tydligen. Ja. Hur gick det till? Area 17. Ooh! This secretive military base in the desert is the definition of high security. If you can slip by the incredibly dedicated guards, you may just come across technology that's out of this world. Och jävlar. Ja, men det får vi faktiskt göra i nästa avsnitt, Marcus, vet du vad? För det var all tid som vi hade för The Escapist 2 idag. Om ni gillar The Escapist 2 med mig och... The Bone Ripper? Glöm inte som vanligt att slå på den där gilla knappen, prenumerera om du är lika förvånad som Bone Ripper, så hörs vi i nästa video.
Ha det bra och hej då! Hej då! Oh, alltså, jag tror inte det var en bra idé av mig att spela Cuphead innan vi spelade det här, för att jag blev så himla arg på att det gick så dåligt. Men nu är det gjort. Vi har flytt Fort 100 och nu ska vi till Area 17.